Hello, welcome to box till en ny video på min kanal. I den här videon hade jag tänkt att vlogga där jag åkte till västkusten. Vi ska bo på hotell där och det heter Ängelholm. Där har de lite fin strand och sånt där. Och vi ska sitta i bilen i sex timmar ungefär. Och jag tänkte att nu får ni hänga med på det. En stor resa och det här är min vlogmas 2, för jag vloggade när jag var i Turkiet, men nu ska jag vlogga när jag åker till Ängelholm, så att det blir liksom en typ collab med den. Men alltså det är vlogmas 2 när, och sen kommer det bli, det kommer nog upp till 10:an när vi är i Ängelholm, då kommer jag vlogga lite mer, men ni får hänga med på det. Så det är inget speciellt, det är bara ett linne och ett par mini-shorts. Så här ser de ut. Så att det är det här jag har på mig. Och det är köpt på H&M. Ska vi gå till bilen och vi måste också tanka att bilen, för att vi ska sitta i 6 timmar i bilen, så att det är ganska långt och då behöver vi tanka. Vi är på väg till Statoil för att tanka vår. Okej, vi stannade på en restaurang som heter Gyllene Örten. Och där säljer de mat och sånt. Det är en restaurang. Och nu har vi stannat på en typ lounge. Ja, jag tror att det heter så. Och det är jättefint. Men sen ska vi åka iväg. Och det är 3 timmar kvar tills vi kommer hem till västkusten, Ängelholm och bor på hotellet. Men jag ska visa hur det ser ut i lounge. I den här loungen där man kan sitta och sånt på den här Gyllene Örten helt enkelt. Och sen här är, ja, här är soffor 2. Ett ljus, alltså coola. De har sagt tänt ljus och folk ska sitta här. Och här är en sån här gammal spis som man faktiskt kan tälla en på. Jag tror inte att det funkar än idag. Men här är massor med såna här stolar, sköna stolar, och här är en lampa. Här är en liten lampa till och en kolatala. Lite böcker, det var roligt. Här är en till stor soffa, ett litet bord med en lampa här. Till lampa, en stor tavla. Och så här är till rum, och sen då går vi ut till bilen helt enkelt. Nu går vi ut till bilen och ska sätta oss och köra till hotellet från den här restaurangen Galna Orten. Alltså oh my god, alltså vi är på hotellet nu och så förlåt ifall ni inte är här. Det hade varit jättekul om ni var här, men ja. Ibland så blir det så. Alltså, alltså kolla hur den här ser ut. Alltså på riktigt. Alltså kolla. Här, alltså oh my god.
Alltså på riktigt. Alltså. Och nu har vi parkerat bilen. Vi väntar på så här. Men nu ska vi gå upp till hotellet och fixa ordningen och så. Så ni får hänga med. Jag kommer filma hur det ser ut här i trapporna när man går upp. Och man ska så trycka in en kod för att komma in. Så att... Ja, vi ska se här. Nu har vi koderna. Och så här. Oh, kolla vad fint det är. Hallå! Weho! Okej, här är lite tavlor. Okej. Så här ser det ut när man kommer in. Och kolla! Kolla poolen! Nej, hon ska vara. Här. Är det där? Är det där? Där har bott. Så vi tror att vi har tillgatter. Det är en trappa ner där, eller hur? Så, nu är vi på trappet. Så, oh my god. Kolla. Kolla. Jo. Oh, lite skriv. Kolla vad fin trappa ner. Här är tv-apparaten. Kolla vilka vågorna. Kan zooma in lite. Kolla vilka vågor. Alltså hörni. I alla fall. Så ser det i alla fall ut. Och det kommer komma en till vlogg ikväll. Där jag vloggar om. Där jag går ut. Sent på kväll. Ungefär klockan 11 helt enkelt. Så att då får ni hänga med på det. Liten backstage. Nej men det här är vloggmas 2 är det helt enkelt. Och oj. Förlåt hörni. Men i alla fall, hoppas ni gillar den här videon, den här vloggen. Men tryck gärna på tummen upp och glöm inte att prenumerera och likea den här videon. Så ses vi i nästa vlogg ikväll. Så hej då hörni.